Förbannade 90-tal. Ursäkta röran, vi bygger inte om vår infrastruktur. Och så ska vi servera lite färskt valfläsk. Det här är Mammons rike. The kingdom of Mammon. Economics. Pop culture. Finance. Mammons rika. Ja, välkomna till Mammons rike. Jag sitter här i nästan vanlig ordning med Fredrik Strage och Agri Ismail. Och dagen till ära, vår gäst Karin Pettersson. Hej! Hej! Du är kulturchef på Aftonbladet och programledare för Café Bambino. Och nu även författare till boken jag har den här. Förbannelsen. Hur Sverige fastnade i 90-talet och förlorade framtiden. Är den fin? Den är jättefin. Och den är bra. Tack! Vi ska skärskåda den här i detalj, dissekera den. Men det spar vi till sist. Yes. Mammons rika. Ja, här i Mammons rike så sitter vi inte bara och nojsar och dojsar med populärkultur och sånt där. Inte? Fjanteri. Vi väjer inte för de tunga, mörka ämnena. Vi ska prata infrastruktur. DN publicerade i veckan en artikel och en intervju med vår infrastrukturminister som var minst sagt speciell. Ett axplock ur den här artikeln visar att underhållsskulden på det svenska järnvägsnätet är uppe i drygt 80 miljarder kronor. Och med nuvarande metoder kommer det ta 350 år att renovera järnvägen och byta ut alla syllar och kablar och stolpar. Det är uppenbart att Trafikverket prioriterar låga kostnader framför hastighet i sina upphandlingar. Agri, det här måste vara själva definitionen av dumsnålhet. Jag vet inte om jag har rantat om upphandling tidigare i det här programmet. Men det är Gör det igen. Nej, men alltså, om jag skulle vara diktator för en dag så skulle jag ändra det regelverket. Det är ju dels så att vi är under EU. Men Sverige är ju så mån om att vi kan inte göra något annorlunda för att EU gör det. Det ser vi i många olika fall. Vi har två stora problem som jag ser det. Det första är vi är jättedåliga av någon anledning att skriva skallkrav. Alltså en upphandling måste uppfylla de här sakerna. Och då kan du forma de bud du får. För att de måste uppfylla skallkraven. Skallkrav, som man mäter skalle. Precis, man mäter skalle. Ja. Nej, men du skall ha det här, det här. Och av någon anledning så är vi lite för luddiga där. Så vem som helst kan bara skicka in och bara, jag kan göra det här för 10 kronor. Och det andra är att vi har en tendens att gå på det billigaste. För att de här företagen som skickar in, de stämmer. Och säger, nej men vi hade faktiskt ett bättre bud och varför gav ni det? Och de vill inte betala rättegångskostnaderna. Så man går på det som är typ billigast varenda gång. Och det blir fel. Gång på gång. Och liksom, jag hatar det. Det kan inte fortsätta. Det är ju förvånande för att det är väldigt mycket jurister inblandade i de här upphandlingarna. Det är dyra advokater som staten anlitar gång efter gång. Ja. Men ändå kan man alltså inte skriva ordentliga skallkrav. Ja, men av det jag har sett, det fanns ju någon, de skulle förlänga tvärbanan fram till där jag bor. Och de gav det till något turkiskt infrastrukturföretag som inte hade likviditeten att göra jobbet. Och ingenting byggdes och allting är flera år försenat. Det var lägsta budet. Liksom. Det var lägsta budet. Och då fick man kolla på liksom, vad hade de gett för krav. I den privata sektorn hade man skrivit sådana skallkrav så hade man fått gå på dagen. Och de kan inte bara ta näst bäst företag utan de måste göra en helt ny upphandling. Så hur många år kommer inte det ta? Och det är ju liksom kasta pengar i sjön. För att allt det här kostar ju extra mycket för att det inte blir av. Karin, över. Ja, ranten är över, men det var bra. Vad är det här? Är det återigen marknad som har nästlat sig in i marknadstänkandet? Det är så kul för att det har kommit en ny bok. Ja. Som handlar lite om det här. Nej, men jag tror att det här är ju ett symptom på ett sätt att tänka kring vad ska man säga, det är så allmännyttigt
nyttiga saker. New public management. Ja, men också liksom en idé om marknadseffektivitet. Liksom i grunden, om man liksom går ner några steg, liksom vad är det för tänkande som har skapat de här systemen? Så är det ju, det var ju slutet på 90-talet, början på 00-tal, framförallt 00-talet, så skedde de här stora, för en EU-anpassning, att man inte fick man fick inte liksom subventionera tågtrafik för mycket, det skulle konkurrensutsättas, det skulle släppas in nya aktörer. Och under hela den här resan så tappar staten till slut helt kontrollen över vad ska det här vara till för? Vad är samhällsnyttan? Vad är meningen? Och nu är vi i en situation där det är liksom helt fragmentiserat. Ingen har någon kontroll. Upphandlingar, konkurrens som inte fungerar. Därför att, det är inte så lätt med tågtrafik. Man kan inte bara bygga ett nytt spår bredvid liksom, och börja konkurrera. Så att det är en dålig idé om en dålig analys av hur marknaden fungerar. Och ansvaret, det vilar inte bara på det blåa eller det röda laget. Nej, det här är det hegemoniska 90-talet när alla köpte in på de här idéerna. Men vi kanske pratar om det. Ja, det hegemoniska 90-talet ska vi prata mer om. Fredrik, jag tänker att om Sverige nu, om vi ser till infrastrukturen, hade varit en bostadsrättsförening, då hade avgiften varit låg men stammarna väldigt rostiga. Vi måste få till ett stambyte här. Kanske ett stambanebyte rent utav. Du gillar ju mest att flyga, men brinner du också för tåget? Jag tycker om att åka tåg. Ja. Men det är ofta sent. Men behöver vi ett Dennis-paket? Jag läste ytterligare en aspekt, förutom dåliga upphandlingar och ett komplicerat ägandesystem för hela tågtrafiken. Men någon hade jämfört med Japan, där tågen alltid går i tid. Och tydligen så använder japanerna ganska gammal teknik. Ganska enkel teknik som går lätt att reparera och som är väl beprövad. De hoppar inte på första bästa nya trend. I Sverige har vi en tendens att ofta anamma ny teknik för sakens skull. Inte för att det behövs, utan för att det ska framstå som att det blickar framåt. Och inte är rädda för förändringar. Och det hävdar vissa har orsakat problem också. Att det handlar om rent tekniska saker. Vi har köpt på system som är opålitliga. Jag tycker också en intressant iakttagelse här, det är att liksom, på högerkanten brukar man ofta framhålla Schweiz som vi hade kunnat, om vi inte hade varit förstörda av socialdemokratin under hela efterkrigstiden, då hade vi haft det som i Schweiz. Och finns det något land där man har statlig kontroll över järnvägen och järnvägen fungerar som den ska? Och den är fruktansvärt dyr, alltså för staten, inte för... det är en kostnad som man tar gemensamt. Ja. Och jag har lite anekdoter. Jag tågluffade nämligen i somras, så duktig europeisk medborgare. Och det är verkligen helt sjukt. Alla som har tågluffat i Europa vet ju det här. Att i alla andra länder, till och med i Tyskland där det också är kaos och katastrof, så är det en helt annan nivå. På service, på renlighet, på tidshållning. Det är liksom förtalade Italien. Det är ju som Schweiz jämfört med Sverige. Det är ju liksom perfekt. Kanske lite strejker här och där. Men när det inte är strejk så är allting bättre än Sverige. Det är pinsamt. Pinsamt. Det är sorgligt. Det är sorgligt. Sorgligt. Tråkigt. Men Fredrik, du brukar ju tycka att man ska utmäta ganska drakoniska straff när det kommer till flygtrafik. Nej, jag pratade mer om upphandlingen av tågtrafiken till Arlanda. Ja. Det måste vara kanske det bästa exemplet på tyvärr misslyckad marknadsekonomi. Att det alternativ vi fick för transporter till Arlanda blev de dyraste i hela världen. Det är helt sjukt. Som vi tvingas använda. Och det är därför jag vurmar för Bromma flygplats. Okej. Eller inte bara en annan ägare av Arlanda Express som sänker priset till 5. Nej, jag vill att företaget ska plockas isär. Staten. Sen ska de som grundade företaget ställas inför en folkdomstol. En sån skam. Ja, de får så här små strutar på sig. En sanningskommission kring vad som egentligen hände. Men den ska inte bara begränsa sig till Arlanda Express utan till beslutet att lägga Arlanda där. Okej. För det är för långt från Stockholm. Det är absurt. Här går vi till botten i historien. Stockholm. När de öppnade Arlanda, 62 någonting. Det är för långt bort. Det är alldeles för långt bort. Men jag kan tänka mig att på den tiden trodde man väl att alla svenskar skulle vilja bo i förorter. Så att det skulle bli som en lång bebyggelse hela vägen. Ingen ville bo i innerstan, utan man ville bo i moderna, vackra förorter.
Tänker man så är det kanske mer förståeligt att det ligger så långt bort. Men det tar ju 20 minuter med den här svindyra, dåliga Arlanda Express. Ja, men man får inte använda den av etiska skäl. Nej, absolut. Men om man gjorde den tillgänglig för alla, om den kopplades på pendeltågsnätet, så då är det ju... Bara att göra ett statligt övertagande. Expropriera. Om jag åker själv så då åker jag först pendel till Märsta och sen tar jag buss. Det tar 1,5 timme ungefär. Då skippar du Arlanda-avgiften. Ja, och jag känner mig så nöjd när jag gör det. Det finns ju ett lifehack. Först till Märsta, sen buss. Då betalar man ingenting. SL-kort. Men hörni, återigen till grundfrågan. SJ och de svenska järnvägarna, vad ska man göra? Vad är vägen framåt? Djupsuck. Man kan ju satsa 30 miljarder på försvaret. Då kan man väl satsa... Och försvaret behöver en järnväg, tror jag. Försvaret behöver en järnväg. Det är ju intressant, alltså järnvägens historia i Sverige är ju också kopplad till ekonomins historia. Vi hade inte särskilt mycket guld i Sverige, men vi hade koppar. Och vi hade de här enorma kopparmynten som går att se på olika museer. Och för att transportera dem så behövde vi en järnväg. Så om man ska vara, gud, jag låter hemskt. Men om det någonting gott ska komma ur hela NATO-tjafset så kan det väl vara att de här vapnen och maskinerna måste ju transporteras. Och för det behöver man en järnväg. Det är svårt att göra annorlunda. Jag tror att vi måste göra rallare till ett sexigt yrke igen. Det är lite old school. Det finns inga rallare längre som drar runt och hamrar och fixar med järnvägarna så att de funkar. Min gammelfaster blev kär i en rallare. Jo, hennes föräldrar sa nej. Men det var länge sedan man hörde det. Det här var på 1920-talet. Hon blev jättekär i en rallare som kom till Gnarp och skulle bygga järnväg. Och sen så sa hennes föräldrar nej och så levde hon alltså ensam resten av livet. Jag tror på statlig kontroll. Jag vet att det är förutsägbart av mig att komma med den positionen. Men jag tror vi alla kan vara överens om att det här fungerar liksom inte riktigt längre. Och nu har vi inte ens pratat om Malmbanan. Nej, exakt. Där kan vi snacka pengar. Där kan vi snacka samhällsmisslyckande, dåliga samhällsekonomiska beslut. Statlig kontroll, säger Karin Pettersson. Jaja. Och du vet väl om att på efn.se så kan du gå in och titta på andra program som Saker och ting eller lyssna på våra poddar, Börssurr, Världsekonomin, efn.se. Mammons Rika. Ja, i veckan så gjorde fransmännen det de gör allra bäst. De gick ut i strejk. Agri, du har ju bott i Frankrike, du har utbildat dig i Frankrike. Varför är man så bra på att strejka i Frankrike och så dåliga i Sverige? Men det är någonting med jag tror det är någonting med en känsla av att i Sverige så tänker man, varför ska man strejka? Det kommer inte ändra någonting. Vi har fackliga organisationer som löser det där åt oss. Sen att de inte gör det är en annan sak. Medan i Frankrike så vet man har testat det här. Om man hotar med att bränna ner staden, då lyssnar politiker. Och man får igenom sin vilja då och då. Jag tror att det är en stark känsla av att om vi är tillräckligt många på gatorna så kan vi ändra situationen. Jag tror inte den känslan finns här. Med strejk får man igenom sin vilja, säger Agri. Vi ska se vad svenska folket har att säga i frågan. Jag gick ut i verkligheten och ställde en mycket intressant fråga. Ja, vi befinner oss på klassisk, historisk demonstrations- och strejkmark i Stockholm under almarna i Kungsträdgården där slaget om rivningarna på 70-talet stod. Frankrike, där hotar man nu att gå ut i generalstrejk för att avsätta regeringen. Vi bor i Sverige, västvärldens minst strejkbenägna land. Vad skulle få dig att gå ut i strejk? Jag personligen skulle gå ut i strejk om staten blandar in sig för mycket i hur man jobbar och vad man lägger pengarna. Som skatterna till exempel höjs för mycket. Att gå ut i strejk mot regering, nej. Vad skulle kunna få dig att gå ut i strejk? Jag ska veta att det ska ge liksom påtagliga följder. Ja, jag strejkar hela tiden för jag är hemlös. Men du, tidigare när du hade jobb och arbete, strejkade du då någon gång? Det har jag gjort några gånger, ja. Varför? För att ibland händer det saker på jobbet som inte är så jävla bra. Och då sätter man jävlar mig ner foten. Det gör man. Och lägger ner arbetet? Jag lägger ner spaden i jorden, gör man, så går man därifrån. Vet du. Hur kändes det? Det kände inte så jäkla bra då, men man gjorde det för att man måste ju få liksom en liten man måste få hjälp. Vad tycker du att hela Sverige borde strejka för? Månadskort. Till tunnelbanan? Ja, tunnelbanan. Det är för mycket. Varje år är det fixa.
alla landet, de minskar deras, men Sverige gör mer. Men det finns ingen god strike och god demonstration på grund av den. Det är inte bra. Vi borde strejka för att få ner kollektivtrafikkostnaderna. Jo, jag vill bli först. För det är inte bra. Det är för mycket. Ja, höjda avgifter. Dessa ständigt höjda avgifter i kollektivtrafiken. Ja. Det borde man gå ut och strejka. Verkligen. Ja, planka.nu. Man kan tillämpa civil olydnad. Fast det är ju något annat då. Ja, det är det. Det är inte det är en slags... nej, det är inte som en strejk. Det är mer en men nu menar du att man skulle strejka? Att man bara inte skulle... Jag tänker att det är... Hela Stockholmsregion lägger ner sitt arbete i 3 dagar. Ja, okej. Stockholms lokaltrafik är inte mycket dyrare än andra huvudstäders. Och Men med tanke på vad man får för pengarna, förutom då Arlanda, transporter till Arlanda. Ja, förutom den lilla detaljen så tycker jag att Stockholms lokaltrafik funkar bra faktiskt. Oj! Ja, jag tycker att det är mitt mest utmärkande lantisdrag att jag älskar Stockholms tunnelbana. Jag älskar också Stockholms tunnelbana, men jag tycker att den fungerar... Pendeltågen lite problem. Jag säger som Leif Östling, vad fan får jag för pengarna? För att det är dyrt att köpa månadskort. Du kan ta ditt SL-kort, du kan åka runt i hela skärgården. Jo, men åker du runt i hela skärgården, men Fredrik, inte grejen. Folk behöver det ju mest för att åka till jobbet. Sen är det kul för dig. Du åker lyxigt runt i skärgården. Ja, jag har typ aldrig gjort det. Nej, alltså för att låta mer belevad. Men Jo, men den är så vacker. Har ni sett alla turister som springer runt i tunnelbanan och fotograferar? Jag bor på blå linjen. Varje gång jag går ner så står det japaner där och fotar. Och jag tänker så här, jag bor här. Alltså det är det jag får för pengarna. En vacker tunnelbana. Konst. Och massa japaner. Men med risk för att låta som en gammal gubbe. Men den där konsten, den kan man ju vara utan. Tågen ska gå i tid, de ska gå ofta och det ska vara liksom... Hur ofta är tunnelbanan försenad jämfört med SJ-tåg? Du har inte åkt gröna linjen, kan jag säga. Ja. Jag tycker det är för dyrt. Ja, jag tycker det ska vara gratis. Jag tycker inte att det ska vara gratis. Nej. Det tycker jag är en illusion. Jag tycker det ska vara gratis. Jag tycker att det ska vara... Avgiftsfritt. Vi betalar redan genom skatten den här jävla trafiken, tågtrafiken, tunnelbanan. Varför ska vi betala 2 gånger? Varför ska det bli dyrare varje år? Alltså, för att alla stackars bilister tvingas betala massa skatter på sitt bilåkande. Men det är dåligt för klimatet. Och trängseln i stan. Det är jättedåligt för klimatet. Det här var... ett speedrun. Ja, men det är kul, Fredrik, att du... Jag har inte ens bil, men jag identifierar som bilist. Du är kulturell bilist. Tack! Jag är kulturell bilist. Jag gillar tanken på att jag någon gång skulle ha en bil. Kommer förmodligen aldrig bli av. Men... The American Dream. Det är drygt 1 år kvar till riksdagsvalet och ett av de mest använda orden de senaste veckorna, det är valfläsk. Sänkt matmoms och sänkt elskatt. Tror ni att det här är valvinnande reformer? Ja, men jag tror att det är ganska kloka löften. Matpriserna har ju gått upp extremt mycket och folk, det är svårt, liksom det är tufft att få det. Vad fan kostar kaffe? 100 spänn. Det är helt sjukt. Så jag tror, men det, och jag tycker jag måste säga att det är genialt med tajmingen, för sänkningen kommer i april. Så att folk kommer märka det precis liksom innan valet. Och sen kommer inte ICA-handlarna hunnit höja. Liksom, för att kompensationshöja, för det kommer ju komma typ till hösten. Det är intressant att du säger genialt, för det här är liksom, det är ju spel, det är inte politik, det är inte sakpolitik, det är spel. Politiskt det är också sakpolitik. Eller vadå? Det är ju riktigt förslag. Man skulle kunna säga att det är ganska cyniskt. Det är ju... Ja, de vill ju vinna valet. Men absolut. Valfläsk alltså när man kastar fram förslag och erbjudanden utan att egentligen ha en ideologisk basis för dem. Utan det är uppenbart att det här handlar bara om att höja opinionssiffrorna. Ja, och nu tänkte jag att ni ska få leverera varsitt fläskstycke var här. Att lägga på grillen. Som kommer, kanske inte avgöra valet, men liksom förbättra opinionssiffrorna. Agri, du får börja. Valfläsk i kylskåpet. Förstatligat Postnord, brevutlämning varje dag hem. Jag skulle bli intresserad av att rösta på väldigt många partier om de gav mig någonting sånt. Skulle locka väljare till Agris leninistiska parti.
Fredrik... Ryska posten. Ryska. Ja, Fredrik, vad har du då? Stockholm har blivit tråkigare nu när trädgården håller på att försvinna och kulturlivet går på knäna. Jag skulle utlova en ganska enkel sak. Man bara river upp den svenska alkohollagen. Gör det lagligt att sälja alkohol för alla små kulturutövare. Du löser man hela problemet och man kan arrangera konserter. Du kommer att få ett enormt lyft i hela Stockholms nattliv. Om man bara slipper ha vakter där. Det här tror du lockar väljare till ditt indie-parti? Frihetsfronten skulle man kunna kalla det. Det låter tyvärr väldigt frihetsfrontet och legalisera spriten till 100%. Men jag tror att just när det gäller kulturlivet, nattlivet i Stockholm, skulle det direkt ha en effekt. Ja. Men nu har vi ju faktiskt ett politiskt proffs, Karin. Ja, okej, här är min... jag säger 2. Fram med det på grillen. 50 spänn max för ett paket, ett halvt kilo kaffe. Oj, pristak på kaffe. Pristak på kaffe. Och kombinera det med gratis, det är liksom något för alla. Och sen, jag tror att vi måste liksom mobilisera kvinnorna. Vänstern måste liksom mobilisera kvinnorna. De måste liksom bli mer engagerade. Och då tror jag, och sen är jag ju intresserad av kultur också. Gratis kulturskola för alla barn. I hela Sverige. Ja, och gratis replokaler. Har vi inte det? Nästan. Nej, absolut inte. Gratis kulturskola. Kommunala musikskolan? Nej, det är jättedyrt. Det är de flesta. Ja, det är svindyrt. Jag betalade. Det finns inga platser. Nej, men vi behövde aldrig betala. Nej, men bokstavligt talat, min dotter i kommunala musikskolan för bara några år sedan. Det har hänt en del sedan 80-talet. Det ska vi prata men jag kanske är skyldig kommunala musikskolan väldigt mycket pengar. Det är i alla fall 5 år sedan. Fler platser och gratis kulturskola för alla barn. Det skulle locka till mammor. Pettersson-partiet. Och jättebilligt kaffe. Och på tal om valfläsk, har du ett valfläsk som ligger i kylskåpet och bara längtar efter att studsa på grillen? Maila in till mammonsrike@efn.se med dina bästa recept på valfläsk. Vi lovar att vi ska handlägga era förslag på bästa möjliga sätt. Mammons Rika. Vi spar det finaste och viktigaste samtalsämnet till sist. Det är Karin, din bok Förbannelsen om 90-talet. Och på tal om innehållet i den här boken så är det så att dina kollegor då på Aftonbladet, de kom nyligen med en rad avslöjanden om hur svenska förskolor drar ner på maten till barnen samtidigt som de alltså hämtar ut vinster år efter år efter år. Är det en ledande fråga? Är det här ett resultat av det du skriver om i boken? Om hur avregleringarna liksom har spridit sig i den offentliga sektorn och synen på budgetar? Ja. Nej, men jag tror kopplingen är, eller den tesen som jag driver i boken, eller den politiska ekonomiska utvecklingen som jag försöker liksom beskriva, det är att under 90-talet uppstår som ett slags lås eller en hegemoni, en politisk ordning som den amerikanska historikern Gary Gerstle, som jag lutar mig ganska mycket mot i boken, han säger att liksom, det finns i varje era, vi lever alltid liksom en tid där det finns en viss logik, vissa sanningar som inte utmanas. Och den logiken eller den hegemonin, den hårdnar när liksom striden om idéer, grundläggande antaganden upphör i vissa frågor. Om man tänker 80-talet så var det liksom en strid mellan nyliberalismen och kanske socialdemokratiska partier eller Keynes eller vad man ska säga liksom, i Europa efter krigstiden. Det var liksom sista rycket för den striden. På 90-talet det som händer är att de nyliberala idéerna förs fram såklart av högern, men de anammas också av stora socialdemokratiska partier också i Sverige. Så att där blir det liksom... Och liksom poängen med boken är att på 90-talet ser vi då ett stort systemskifte i svensk politik. Från att ha varit ett av världens mest jämlika länder, eller världens mest jämlika land, så sker en väldigt radikal omläggning av politiken. Är det en kupp? Av både höger, liksom Carl Bildts regering i början på 90-talet, och sen fullföljs den ordningen, eller byggs den av Göran Perssons socialdemokrati. Så att det är liksom, ja. Men dessa avregleringar som börjar redan på 90-talet Ja, på 80-talet. Ja, på slutet av 80-talet så sker ju
viktiga avregleringar på den svenska kreditmarknaden som leder till en jättestor fastighetsbubbla och sen bidrar till den stora liksom, kraschen i svensk ekonomi som sen måste hanteras i början på 90-talet. Så att också i liksom, upprinnelsen till den här krisen och den här hanteringen som jag skriver mycket om så är det de här nyliberala idéerna och det är ju socialdemokratiska regeringar och ekonomer som genomför dem. Avregleringarna då, i slutet på 80-talet. Agi, vad händer med dig när du läser den här boken? Karin, jag måste säga att du ger en ganska mörk bild av 90-talet. Man framstår nästan som lite så här, väldigt individualistisk, nästan nihilistisk. Tycker du att det var... Minns ni AOL Instant Messenger? Hade ni det? Nej. Inte du, jag kan säga det. Men mitt användarnamn på det var Nihil81. Så var en sån... nej men jag typ kände igen mig. Jag är ju kurd som vi kanske vet och när man pratar med så här, vänner som minns 90-talet med så här wow allt var så fint och vackert, jag bara allt var skit, vad pratar ni om? Men det jag tyckte om var också du har ett väldigt kort fokus på tv-serien The West Wing eller Vita huset som heter på svenska och hur det fanns någonting i den serien som jag tyckte väldigt mycket om då och som jag har svårt att se om nu. Tron på att det finns ett rätt svar. Som om vi bara sätter oss ner kring ett bord så kommer vi överens om vad det rätta svaret är. Och det kan vara genom kompromisser eller att jag förklarar min ståndpunkt så att du förstår att det här är det rätta. Eller att experterna bara... Jag säger att så här är det. Och den bilden dels filtrerades ju ner sen definitivt till Obamas regering och så. Men även som du visar i Sverige, vilket jag inte hade en aning om, att liksom var det på Socialdemokraternas kansli som man hade, det här är Sveriges CJ, det här är Sveriges Josh och så. Men den bilden på vad politik är, inte diametralt motsatta bilder av vad världen är, utan en sanning som vi på något sätt ska nysta fram. En rörelse mot en kompromiss på något sätt. Ja, att vi egentligen i grund och botten ville samma sak. En idé om att det inte finns några riktiga intressekonflikter. Ja. Jag tror att det är det som är... Och det tyckte jag var väldigt snyggt, för det har inte jag sett förklarat på det sättet någonstans tidigare. Fredrik, är det inte så att Karin ändå, hon är lite proggromantiker? Hon vill tillbaka till någon slags tid med hennafärgat hår och demonstrationståg och FNL-flaggor. Det fanns ju också, det gjordes ju framsteg på 90-talet också. Som vi pratade om förut så ledde ju avregleringar och privatiseringar till ganska stora problem. Framförallt för den svenska skolan som är ju extrem nu ur ett internationellt perspektiv. Vård och omsorg kan inte minnas någonsin att folk har varit nöjda med i Sverige. Men just skolan är ett så extremt exempel på att kapitalism kanske inte ska appliceras precis överallt i samhället. Men på det stora hela så tycker väl jag att du är väldigt hård mot dig själv. Du jobbade på Finansdepartementet. Om jag hade skrivit den här boken så skulle jag mer ha varit besviken över att jag inte lyckades få svenska folket att rösta ja till euron 2003. Jag röstade nej till euron. Du gjorde det? Ja. Ja, men det känns ju som att du var mer liberal då. Ja. När du jobbade där. Och sen har liksom hjärntvättats på Aftonbladets redaktion. Och det är ju, hade jag skrivit den så... Jag menar, 90-talet var ändå en tid då Sverige blev modernt. Sverige blev ett... Undertiteln hade kunnat vara... Karin Petterssons förbättringen. Ja. Hur Sverige blev ett modernt europeiskt land och hur Socialdemokraterna blev ett parti som man kan rösta på, eller som jag kan rösta på. Men en sak som jag tänker på, du beskriver 90-talet som ganska liksom, apolitiskt och individualistiskt, men samtidigt så det gjordes ju stora liksom, politiska framsteg. EU, vi gick med i EU. Jag tror inte jag skriver att det var... Jag tror att jag skriver att det uppfattades som ett opolitiskt decennium. Och jag tror att liksom, nyckeln är att det fanns en uppfattning då om att liksom, på båda sidor av det politiska spektrumet om att det inte de här riktiga intressekonflikterna inte riktigt fanns längre. Om man tänker liksom, den svenska historien som att en stark socialdemokrati har tvingats kompromissa med ett starkt svenskt näringsliv, starka svenska industriföretag, så har liksom, fram till 90-talet så fanns det ändå en känsla av att så här, vi representerar i grund och botten olika intressen. Men det som händer med Göran Persson är att den
liksom föreställningen upphör. Vi representerar inte längre olika intressen utan vi representerar samma intresse. Och det som händer då är att man släpper in marknaden överallt. Och jag tror att det stora misstaget, och viktigt för era tittare att få höra det här. Nej, men, marknadens, kapitalets liksom revolutionära kraft och potential som äter sig in, som är väldigt svår att stoppa, väldigt svår att rulla tillbaka apropå den svenska skolan. Man väl har släppt in den, då är det svårt att liksom, sätta emot. Och den kraften kan vara positiv, men den kan också, som vi ser i världsekonomin idag, med liksom den här maktförskjutningen till storkapitalet och de här stora techbolagen bland annat. Den kan vara väldigt, väldigt farlig om den inte möter motkrafter. Och den mötte inga motkrafter och har inte gjort sedan dess. Och då blir det en väldigt explosiv, farlig situation som vi lever i nu. Och det är bland annat som är förbannelsen. Du skriver i slutet också att hur får man folk att välja bort valfrihet när de väl har fått det? Hur får man folk nu att tycka att det är en bra idé att de inte själva får välja skola till sina barn? Nej, det är väldigt svårt att sälja in den grejen. Det är väldigt, väldigt svårt därför att man är alltid sig själv närmast i den situationen. Och i kombination, det egenintresset då i kombination med, tror jag man måste förstå, väldigt starka kapitalintressen som är väldigt måna om att liksom värna den tillväxten och de vinsterna och de marknadsandelarna. Den är svår. Vill man verkligen ha valfrihet? Alltså, jag hoppas inte det. Jag vill ha en skola nära som funkar, som är bra, som jag kan droppa barnet och inte behöva pendla massa. Jag vill ha en mataffär nära mig som är okej. Jag vill inte behöva välja, jag vill att det ska finnas saker. Grejen är att det blev inte heller valfrihet om du tittar på skolan. Det blev ett antal enormt stora koncerner som pressar ut pengar till varje pris. Så att hela den idén som jag tror många köpte in på, att det skulle bli pedagogisk förnyelse, små alternativ, byskolorna skulle vara kvar, Montessori-skola, vad fan det nu var. Det blev ju inte. Sen, vilka skolor är svårast att komma in på? Jo, de kommunala skolorna i innerstan har absolut högsta antagningskrav. Eller de som är drivna eller ägda av en stiftelse som inte tar ut vinster. Ja. Men du är lite inne på det här. Vad är på något sätt vägen ut ur detta? Eller vad är vägen framåt? Vi sitter här och skojar lite om expropriering och förstatligande. Finns det överhuvudtaget på någon slags politisk agenda att man ska förstatliga delar av den svenska skolan? Eller men vi ser ju en jättestark reaktion internationellt mot den här liksom nyliberala eran. Titta på USA, där ser du statlig expropriering av... Där liksom pressar ju Donald Trump de stora Intel att han ska, liksom, staten ska få en ägarandel. Så att, och det är ju liksom så långt ifrån som marknadsliberalism man kan komma. Men vi ser en väldigt stark reaktion. Min sorg är ju, jag kommer från vänster, att det är, den reaktionen formas inte av vänstern idag utan av den här nationalistiska, reaktionära, rasistiska högern. Och det är en farlig situation, tror jag, för alla som inte är en del av den rörelsen. Vi pratade om valfläsk tidigare. Det görs ju opinionsmätningar. Till och med högerväljare tycker att det är dåligt med valfrihet och privata vinster i välfärden. Varför är det inget parti som går till val på detta? Ja, men det är partier som går till val på det, men det finns ett väldigt starkt lås i svensk politik som består av de borgerliga partierna och där är kopplingen till de här välfärdsföretagen väl belagda och väldigt nära, och tillsammans med Sverigedemokraterna har det funnits en kraftfull majoritet i svensk riksdag. Särskilt om du lägger på Centerpartiet. Så att det finns en paradox där. Det finns en otroligt stark uppfattning hos svenska folket om att vinster i välfärden är fel. Men i den politiska klassen så speglas inte den viljan. Och jag kan inte förstå det på något annat sätt än att de här kapitalintressena... Alltså, vi har köpta politiker, tror jag man måste konstatera. Eller politiker som ligger väldigt nära personligt, privat, liksom gluggarna är öppna mellan de här två sektorerna. Jag tror man måste liksom leta förklaringar där. Det finns inga andra förklaringar. För folk vill inte ha det här. En låsning i politiken med köpta politiker, det är en bitter eftersmak.
Det är en realitet, det är den verklighet vi lever i. Vakna, svenska folket! Ja. Man kan ju börja med att läsa den här utmärkta boken. Tycker jag att ni ska göra, ni som tittar på det här programmet. Eller lyssnar. För det finns ju många som poddlyssnar på oss också. Shop och Sally. Bing, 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 bing. Ja, vi har nu kommit fram till crescendot, avslutningen i detta Mammons avsnitt. Och det gör vi som brukligt är med våra köp- och säljrekommendationer. Och eftersom jag är väluppfostrad så vänder jag mig först mot min gäst Karin Pettersson. Du har satt på en börsmäklarskjorta. Ja, Gordon Gekko. Ja. Vad blir det när du går fram till Wall Street-disken? Blir det köp eller sälj? Ja, men jag tror att det blir köp på South Park som ju är tillbaka och de enda som häcklar Trump med den äran och som fortfarande liksom representerar någon slags fri tanke. Köp Och South kul. Park. Kul! Vi behöver kul. Ja, vi behöver faktiskt skratta lite också. Fantastiskt. Du vet att jag har South Park snacks där uppe. Är det sant? Till cheesy poops. Wow! De där fick jag 1997 av Anders Locke som hade varit i New York. Och de är fortfarande vakuumförpackade. Jag har sagt att när det sista South Park-avsnittet sänds, då ska jag äta upp dem. Det är alltså ostbollar. Kanske live i Mammons rike? Ja, med tanke på att de då är 28 år gamla så kanske jag blir rätt sjuk. Vi kan streama efterföljande. Allt går tillbaka till 90-talet. Ja, Karin hon trampar in lite här på dina domäner och köper South Park. Hur ska du då svara på detta? Vad blir det, köp eller sälj? Jag hade ingen aning om att de skulle köpa South Park. Nej. Jätteglad. Jag tycker vi har varit väldigt negativa mot 90-talet. Ja. Jag köper något som gjorde mig glad på 90-talet som just har kommit tillbaka med en ny säsong. Beavis and Butthead. Ja. Fler tecknade figurer. En helt ny säsong på gång. Mitt favoritavsnitt bland de äldre är ju när de trycker falska sedlar. Med en färgkopiator och klipper ut dem så dåligt och går och köper nachos för pengarna. Och expediten säger att men det här är ju falska sedlar. Det här kan jag inte ta emot. Då ger de expediten fler sedlar och säger det här kanske kan jag på dig i pannan. Ja, och den kan väl uppfattas som nästan lite sådär nihilistiskt uppgiven. Men jag tycker den är missförstådd. Det nihilistiska uppgivna kan också vara starkt kritiskt mot saker. Exakt. Karin skriver om American Psycho i sin bok. Om hur du tågluffar, du träffar ett gäng amerikanska killar. En av dem ger dig den här boken. Och du läser den och chockas över hur intresserad och attraherad du blir av den här hemska historien då om konsumtion och lyxkonsumtion och kvinnomord. Och du är inte säker på att killen som har gett dig boken fattar att det är en kritik av lyxkonsumtion och kvinnomord. Nej. Så du skriver att gåvan känns som en våldshandling. Och jag älskar att betrakta litteratur på det viset. Fint. Agri, sist ut med köp- och säljrekommendationer. Vad blir det? Jo, men jag säljer Apples så här årliga, vi ska annonsera våra nya telefoner. Men vadå, det är väl kul att de kommer med en ny telefon? Ja, är det det? Nej, men alltså det är så hög, och det där har ju en lång historia från när Steve Jobs stod där och bara här, och nu har vi en iPod som får plats i min ficka och en dator som får plats i det här kuvertet, och iPhonen är en helt ny produkt. Och de kör ju med enorma budgetar och har filmat allt och ska se så där coolt ut. De bara, här är den nya magiska telefonen. Och man bara, det är bara en lite bättre kamera än den hade sist. Alltså det är en mogen produkt. Det kommer inte hända något nytt med den där jävla produkten. Du är besviken igen. Nej, men det är inte besvikelse. Vi kan bara lägga ner att de ska behandla det som om det vore Jesu återkomst varenda år när de ska släppa. Fast det kändes ju så för länge sedan. Ja, men den tiden är förbi. Jag vet, den tiden är förbi. Men vad hände? Du som vet så mycket om liksom, estetik och design. När dog Apple? För jag minns att jag ville ha en iMac. Jag ville ha en iPhone. De här bara objekten var så vackra att jag fick ett enormt ha-begär. Det är som bortblåst. Det är bortblåst. Nej, men det är intressant för att det var ju också en del av framtidstron, så här någon slags tech-optimism. Och det var en ny produkt och den här skulle leda oss till framtiden. 5000 låtar i din ficka liksom. Och jag tror inte vi har den optimismen längre vad gäller teknologi. Jag tror inte de flesta tror att tech kommer rädda oss.
Det finns ju AI-formare, men förhoppningsvis ingen i det här rummet. Så jag tror att det är kopplat till det. Men just det estetiska också, att det har blivit så avskalat och nerskalat att det inte finns någonstans att gå längre. Det är glas på aluminium eller titan. Eller aluminium igen. Och de bara, det här är magical. Man bara, ni hade det för 2 år sedan. Du eftersöker en got. Gothörn. Ja, faktiskt. Ja, lite barock. I Apples estetik. Precis, en barock return to form. Ja. Vi får se om vi får en barock eller gotik-inspirerad iPhone nästa gång Tim Cook går ut på scenen. Det ska bli spännande tycker jag. Under tiden som vi väntar på det så fortsätter vi titta på Mammons rike. Och vi fortsätter att mejla in till oss på redaktionen på mammonsrike@efm.se. Tack för att ni tittade eller lyssnade. Vi är tillbaka om en vecka igen. Hej då! This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Ja. Gå in på efm.se. Där finns börsor och andra grejer. Ja. Han säger, det man inte tänker på med GV, det är ju att han efter varje mening, han avslutar varje mening med va? Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.